brandman. Bra, det är bara larma upp BB-pucken. GTBOARD.com om de åker igenom och fortsätter mellan. Kör in i Sandviken-Gallägen, rakt in mot Sandviken. Ska spela den smart. Jag hinner vi etablera innan vi riktar upp, eller innan vi avbryter. Över rondellen. Och då fick man med på 1962. Ja, 26, 1160, vi ligger bakom. Ja, men det är uppfattat. Blå 0, hemma här, vad är det? Ja. Nej, du ska gå till en Volvo. Ja, men det är uppfattat. Vad är det för rättsläge där? Olovlig körning, droger och fylleri. Vårdsättning trafik. Dåligt i 80 kilometer i timmen i detta nu. Ja, får man uppfatta. Vänta. Får jag bara... Får man uppfatta. Den där ryker. Så att I8 kom Sverige som låt 7630 till gå om och ligga först. Jag tror vi fick sångsa i rondellen. Sverige för fan. Så 7630 går om och ligger först. Vi lämnar resan till dem. Hållen! Genom rondellen, kliver ut! De har någonting bakom. Vi har stopp. Man har uppfattat stopp. Repetera kort. Ja, 2 man uppfattat fler bilar till närheten av rondellen. 11.00 snart här. Händerna i taket! Lyft upp Vad var det på händerna det? i taket! Och 92 månadsviken. Då börjar vi där. Från 2.0, vad är det för läge på plats där? Kom. Fråga 630. Vänta. Upp. So I was very surprised that this person did not end up in jail. Drug use, negligence in traffic, Ross. That person was lucky. And on top of that, the person got the lawyer fee paid for by the government as well. Yeah. I've seen completely sober persons get a much more harsher sentence than this. So yeah, hope that person ends the substance abuse it has and begin a clean, sober life, turn it around. Don't miss the other 70-80 police pursuits in Scandinavia in the playlist in the end of this clip. And be sure to like this if you learned a lesson from these kinds of content. Thank you from
Active Driving Encounters by GTBOARD.com.